liten selleri. Och jag min lilla påse med lakrits karameller i. Vart ska nu denna kvinna? Hon får inte försvinna. Frans, byter du din fruga mot min fina fluga? För jag ska ringa Frans. Ja, det var Frans van Basten här. Ja, hallå. Är det Frans jag talar med? Ja, vad gäller saken? Det är så att jag vill byta din fruga mot min fluga. Va? Jag har ingen fruga. Jo, försök inte. Hon har ju tatuerat jag älskar Frans på ryggen. Jaha. Men det är ju min dotter. Frans, byter du din dotter mot en helikopter? Frans, byter du din dotter mot en helikopter? Kommer ett bra förslag, ett sånt får man.